tillhör inte idrottsspecialisterna. Men jag tillhör de nästan alla svenskar som i alla fall grips av ögonblicket, fascineras av prestationen, imponeras av individen och fångas av sporten när det verkligen gäller. Var Halmstad. Att vara ledare, det är att inspirera. Att vara föredöme. Att ställa krav. Att hjälpa till. Att bära fram. Att se möjligheterna hos alla. Och ytterst att inse att framgången, det är att hjälpa andra att bli så mycket bättre än vad man själv någonsin kan bli. Motiveringen till priset till årets idrottsledare, det är att det går till den person som under året visat på stort ledarskap både inom och utanför idrottsarenan och som ett resultat av detta ledarskap uppnått konkreta resultatmässiga framgångar under år 2000. Och de nominerade, de är... Ulf Tickan Karlsson. Under det gångna året har han lett det svenska bordtennislandslaget till både EM och VM-guld. I dagar och nätter analyserade han kineserna i detalj. Och framgången kom. En lova han blockar. Och så hinner bollen sjunka ner igen. Under VM-turneringen i Malaysia lyckades han svetsa ihop och motivera spelarna till en oslagbar kombination. Sverige är med Tickan i spetsen återigen världens bästa bordtennisnation. Bengt Johansson. Återigen ledde Bengt Johansson handbollslandslaget till ett nytt EM-guld och ännu ett OS-silver. I 12 år har han med hemsnickrade kombinationer. Det vi kallar för gruppbruksvarianten som kommer här. Och sitt livfulla ledarskap lyckats ta medalj i 11 av 12 stora mästerskap. Sven-Göran Eriksson. Ett av fotbollsvärldens finaste jobb tillhör Sven-Göran Eriksson. Som första utlänning blev han ombedd att leda det engelska fotbollslandslaget. Erbjudandet kom efter att Svennis fört den italienska storklubben Lazio till ligaguldet och seger i den italienska kuppen. Hans Krona. Han avslutade sitt sista år som förbundskapten för simlandslaget med 43 medaljer i EM, VM och OS. Över hälften av dem var guld. 28 är liksom i min klass. Jo, mycket att snacka och skylla på. Hans Kronak har under sin framgångsrika karriär fört Sverige till 182 medaljer i mästerskapssammanhang. Och vinnare, priset årets idrottsledare går till Hans Kronak. Ja, tack. Jag trodde ju Carl Bildt var en gammal brottare. Men det var han inte. Men han skolmästare någonting. Ja, det är ju självklart en jättestor ära att stå här med
det priset. Men för att bli en framgångsrik ledare så måste man ju omge sig med väldigt duktigt folk. Jag har varit inne i en flock av världstalanger som har simmat. Jag har omgett mig med väldigt duktiga ledare och tränare. Lövet, Koppen, King Hassan och Vanheden är en del av dem och många andra fler. De hade inte lika roliga öknamn, de andra. Men landslaget har tagit 182 medaljer. Om jag tror att jag har bidragit med lite grann, till exempel 0,6% per medalj, så får väl den här stå som en trofé för de samlade medaljerna. Tack!